Lycka till! Må bästa Trackman-spelare vinna. Exakt, nu är det revansch. Den är lång. Ja, det kan man lugnt säga. Så där långt brukar inte jag slå. Du var lite uppumpad precis som du sa. 119. Ja, väldigt var det gick uppåt. Nu kör vi. Nu ska jag köra med 7 sen. Kör låg peng. Vad fint. Väl spelat. Kanske är det. Åh, oh, hoppa över. Ja, vad tur det. Och ingen jätte lång. Jag kom på jag ligger inte så bra på vänstersidan där. Jag såg det att det fanns fel pinne. Det råkade bli fel pinne. Jag tror jag satt fel. Alltså. Ja. Ja. Det funkar för mig just nu. Det är som att den ska vara kort höger. Vi ser vad det här är, det här lite hårdare, lite mjukare än vad vi har spelat. Det här ska vara samma hårdhet. Samma hårdhet. Men en mindre på stim. Jag tror det är 10 på stim. Ja, okej. Okay. Det var ju konstigt. Ja, det var det, grinen var långsam. Vad sa du? Grinen var långsam. Fairway var långsam. Fairway var långsam. Det här kan bli. Ja, ingen kommer ihåg en fegis. Landar inte den skitdåligt du? Jag landar igen. Fint slag. Lite för bra nästan. Där får man nästan confidence av. Och det är bara december. Jobbigt också med chocken. De måste ta av och lägga till med. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. Mm. Svårt att se. Många lampor. Nu har vi en intressant rackare här. Nu åt alla håll. Vart är hon? Ja, den var jättenära. Ja. Bra putt. Ja, den där igen. Det drog inte i först. Nu ska vi se så inte. Lite höger vänster. 2,9. Kom igen nu. Här är ju en bra chans. Det är ju mattesnille. Det är ju räknat ut här på ja, exakt. Millimeter. Ja, exakt. Det är ju lätt. Nära, ett upp. Den breakar ordentligt där. Ja. Verkligen. Ja, nu är vi... Bogey. Nej, bogey. Den här banan är lite skönare. Finns liksom lite birdies ibland. Ja. Smär, oh, oh. Nej, klack. En healer. Vad sa du? En sitt. Healer. Sitt. 10. Den där kan bli. Jaha, men du klarar det. Ja, en mur i vägen. Aj, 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 Hasse. Fortsätter pegga lågt. Se om man kan träffa lite färg för dem. Det är väldigt högljudd. Visst är det?
Ja, det är bra. Jävligt bra. Ja, han fortfarande ingen fairway. Adam. Är det Adam eller Adam? Ja, det är Adam. Det är Adam. Adam kanske. Det måste vara du. Adam är 1-1. Du slår så många slag. Mm. 89-10%. Så här är en perfekt full 62 grader. Ja, det är ett fint slag. Nu ska vi se, då har jag 63 bara. Det var ju snällt. Det ser ut som exakt samma slag som förra året. Ja, precis. På bunkra vänster. Så man kan göra bättre än bogey. Kom igen nu då. Four left. Flög 20 meter kort mål. Ja, det är skönt att det jag finns. Tror vi kanske går lite kortare än vad det är på de andra banorna. Ja, men ja. Eller vad? Det går kortare än vad jag vill i alla fall. Ja, det är bara att bli bättre då. Det kan bli en behag. Ja. Ja, det är viktigt att man måste lära sig göra mindre än 4 slag från 70 meter och in. Ja. Då vet du hur du ska tillbringa vintern. Väldigt bra. Alldeles typ lagom. Kort i linjen. Gimmi. Oj, jag startar den rakt. Hur är det? 0,0. Sju meter. Spelas som 6 meter. Den låg igen. Bog. Nej, fan, det var ju 2 bra utslag. Jag hade ju mot Mikael. Jag som har varit i rabarberna. Ja, mot Mikael nu så träffar jag inte planeten en enda gång. Och ändå så höll vi jämna steg. Och nu är det tvärtom. Träffar jag planeten och så gick jag så inte. Över, det är diket då. Men, kolla. Skickar jag iväg den så ser vi. Ja, exakt. Ja, det där är inga problem. Ja, 270. Får vi pegga upp lite kanske och skicka på den. Klackar den, ja. Vad hände? Du är över. Du studsar över. Ja, tog på bron. Det var lite längre carry till vänster. Jag kan ju inte valla den över på bron. Inledningen, det här var inte perfekt inledning för mig. Det var långt över till vänster där, i alla fall. Ja. Ja, det var ju det jag ville göra. Får jag skicka på den med den? Också klackat. Samma linje som mig, för fan flyga. Också! Ja, den tog på bron och bakåt. Vi är konsekventa i alla fall. Båda träffar bro. Båda studsar ur. Ja, det var skönt, det behövde jag. Det var väldigt tråkigt om jag studsar kvar och du studsar. Rakt ner i.
tack, tackar. Nej, men... Jag ska inte spela med till wedge här, alltså. Noll av tre grinträffar. Det är svårt med wedge här. Ja, det är det verkligen. De har så mycket loft och sånt. Ja. Bättre att rulla in nu. 10, 15, spelas 70, 60. Oj. Ja, det var lite uppför där. Jag ser om jag kan komma ur bunken. Jag vet inte om det är jag. Gjorde det? Ja, det. Nästan så att jag tar hellre ditt bunkerslag än den här. Oj! Ja, fast... Ja, kanske. Fast det är som att jag ligger riktigt nära kanten. Men... Hur ska jag spela det? Jag ska slå den här typ 2-3 meter och sen bara droppa ner. Lobba. Ska man göra det? Jag vet inte. Ja, vi kör. Nu har jag ju chansen här plötsligt. Han är inte upp den så jättebra där. Alltså, det är så... Kolla var jag ligger. Det är svårt alltså. Ja! Alltså ja. Mina tre wedges än så länge har varit så där. Så försöka lobba den här över den här nu för att ens kunna få. Jag kan skydda Jackman. Nej. Ja. Oj. Jag tror det är faktiskt okej att du inte skulle få den där... Den där borta. Där uppe. Här, jag kan hem med putten. Ja, skitsamma, vi tar. Det är ju bara nät där då. Jo, men gör så. Gör så. Bra. Så. Jag får med bloopers. Där. Bra! Det var vi inte dåliga på. Har du också ja, men jag tror ändå att min är nog ändå hanterbar. För jag har lite... Ja, den är typ, alltså, den är typ är ganska rak. Där. Men den är lite lång alltså. Nej, du har ju en sandwich. Nej. Jaha. Det var bra, för den kändes lite lös. Nej, det kan bli en bogey till. Så det är Felix, det här är, när jag tränar lagputtning, då brukar jag ha en 2,4 meter zoom framför och bakom för att klara av. Det är inte dumt. Den här är snabb, tror jag. Kanske. Fast det sa jag förr också. 3 meter, så finns typ 3 dit alltså. Oj, vad det faller mycket alltså. Ja, lite mer. Men det är nerför, då brukar det kunna breaka mer till det. Skulle man ju tänkt på. Bra, bogey, snyggt. Tack. Nej, jag hade ju 80 meter. lite vänster höger här bara. Ska vi. Nej. Det var ganska rak. Ja, då delar vi ett i alla fall. Det var ju skönt det. Känns ju bra. Ja. Nej, du gjorde dubbel. Va? Upp och in på 3-3. Ja, det är sant. Just det.
Då torskar jag till då istället. Kanske jag ska tänka om lite, för då kanske de första wedgarna var lite bättre då helt enkelt. Där gjorde jag ju bara bogey, nu är det dubbel. Det är en bra sida. Ja, precis. Det här kanske var min standard. Tänk om lite. Par fem. Ja, men där ligger nog inte jättebra. Tror du? Så tråkigt. Kom igen Adam, nu har du faktiskt chansen att ta en. Jag chippar den i sidan. Ja, den där är jättebra. Kom ut för att titta. Tack. Fairway till och med. Ja. Det är inte varje dag. Nej, och det är inte wedge-avstånd än i alla fall. Så. Adam från 217 meter. Åh, det är så kort hål. Ja, en bra chans här. Sen kan jag bra. Kom igen då! Aj. Det är hårt där ute. Ja. Oj. Ja, nu blir det dock intressant här. Flopp-VM tror jag. Mm, den är ute. Det är det positiva. Skönt. 2,16 kvar bara. Kommer du ihåg den Irlandbanan vi spelade? Den första, ni ser par femman där håller med 6. Vad sa du? På Irland? På Irland. På Portmarnock. Vilket hål? Sexan. Där man, om man bara fick dive mellan bunkrarna så var det typ så här järnfem in. Ja. Lite så här är det ju. Yes. Bra slag. Tack. Lång kan vi på den alltså. 24 meter nu. Ja. Hitta en liten nice gräsplätt då. Jag har fortfarande inte träffat mycket griner. Vad är det som händer Adam? Jag igen. Hur kan jag hamna i underläge nu? Det ser jag ju inte. Jag har slagit bakåt. Du var det. Oj. Kom igen nu. Ska sluta showa här. Amen. Ja, nu är det du i alla fall. Vad sa du? Nu är det du i alla fall. Det är bra club här, 0,0. Tack. Oj. Chippa, du hade chippat på banan. Pest eller kolor blir lite stopp bakom. Landa den här 10 med lite spin. Thank you.
här. Är det jag igen? Nej, kanske är du. Ja, det är jag. Ja. Men vi får se om jag kan hålla mig på gräs här. Herregud Adam, vad är det som händer? Jag tyckte att slurren är ganska bra. Ja, vi har bara helt fel perspektiv på hur långt man ska slå chipparna, verkar det som. Den är på grin. Den är på grin, men jag fattar inte att den är också är lång. Jag ska slå den så kort. Det, kanske. Jag tror mitt bunkerslag är svårt. Puttar du då? Ja. Kom inte i bunken. Får man pegga? Ja, det kanske är som puss. Du får ju mega floppa med. Jag kan inte floppa högre alltså. Jag vet inte, jag tror jag puttar för bogey. Jag tror jag puttar för dubbel. Tror jag, puttar för. Jag måste sätta. Jag måste missa. Jag kommer missa fast det är om du sätter. Om du tänker så, då kanske jag kan försöka sätta den här. 7 meter. Min favoritdistans. Nej. Nej, jag missade lite låg. Men. Ja, nu borde jag lösa detta. Alltså, jag. Helt sjukt. Från 3 meter. Lite uppför. Det är verkligen bara att dutta in den här. Bra. Du är en meter. Ja, du vinner dubbel. Tror du den är nog en 3 meters putt 2,1. Det var det där bakåtslaget. Ja, det var det enda. Vi båda hade gippo framme. Närspels, 5 närspelslag hade jag. Håll 5, 192. Nu är det bara... Jag hade lika många som Vad gjorde du? Chip? Chip, bunker, bunker, putt. Putt. Put. Jag gjorde det. Chip, två putt. Oj. Det var ju typ en sexas. Ibland är det svårt, vet du. Ja, det är sjukt alltså. Man får fan träna på det här. Man ska med utmana på de här indoor golf-tävlingarna. Jag ser inte så dum ut. Typ. Ja. Nej, det gjorde du inte dåligt. Nej, det var skönt. Jag var nästan lite imponerad. Den är ju ännu bättre. Nej! Ja, fantastiskt slag. Väldigt fint. Fasiken. Ja, den... 0,2 utanför. Var det? Ja, då gör man par i alla fall. Ja, det kan jag som jag gjorde. Bara dutta in den. Ja, se vad du gör på den här. Det kan ju bli lite chippande. Jag önskar jag kunde säga att du hade fel. Nej, det här är lätt. 7 meter. Ja. Börjar den så bra ut? Par. Personbästa. Fan, bra jobbat. Snyggt. Mm. 2-3 meter i dit.
Jag försökte. Ja, men den kom ut mycket vänster. Tyckte start sikta för lite kanske. Ja. Men det är par. Det är par. Att... Det här är så mycket drive man kan bli. 550. Nu får du ta i. Nu är det långest drive. Kör om ett poäng. Det är väldigt, väldigt klackad, så den borde fejda. Det är fruktbra på den. Ja. Den är riktigt kort, men den gör jobbet. Den är fairway. Hur långt är det kvar då? 260. Ja, 267. Och drog, så ja, jag tyckte också det. Var ja, det lite... blåste. Ja, det blåste 3 meter i sekund. Ja, det ser man ju på bollbanan. Ja, ja, nu fortsätter vi. Ska vi hålla den här lite vänster då, kanske så att man parerar för det. Någon av oss måste göra en birdie i alla fall, tänker jag. Fejden. Nej. Dålig styr. Ja, bra. Ja, tack. Det är riktigt bra. Fint. Nu är det här frågan om hur långt vill man landa. Där kanske. 224. Så studsar vi upp och så rullar vi riktigt, riktigt, riktigt nära ån. Det lät inte så bra. Nej, jag känner igen det från min förra match. Deep rough. Det verkar ha ett slag i alla fall. Ja, ja. Gräsplätt. Tro. Det känns som att man får det varje gång. Att han kanske clearar upp. Han kanske har en liten sån trimmer med sig. Ja, men jag brukar tur så det är inget nytt. Alltså, men... Skönt och tur. Breaka vänster. Höger hoppar så på. Ja, höger med. Från hållet. Kolla, jag gjorde det. Breaka vänster. Nu. Nu. Nej, nu blir det show här. Ska du en pick up? Rehit. Nej, men det här går. Ja, det här blir bara touchen lite sådär. Oj, vad bra. Bra. Ibland så. Tack. Tackar, tackar. Fistbump. Nej. Men dig? Motståndare. Jag gav en snyggt. Bra. Tack, tack. Nu är det dags att sätta en sån här också. Lite vänster om. Det är svårt ibland. Ja, bra spelat. Tack. Vad har vi nu då? Elände. Next hole. Och bam. Min första birdie kommer efter 24 hål, tror jag. 370 meter. Känns driver-vänligt alltså.
Ja. Ja, det är det. Vind från vänster är perfekt. Kan man klacka ut den så håller vinden. Mycket vind är det? Ja, men det ska vara lite mer vind på den banan tror jag. Det skulle ju vara kan. Skulle det? Ja, det kanske skulle. Jag vet att när de andra spelade så var det så här i alla fall. Kommer en osäker fly. Tyckte du? Mm. Det här är jättebra. Ja. Där ligger du bra. Den stannar? Ja. Tacksamt. Ja, den där får du tacka någon för. Tacka mig. Så vinden. Typ. Ja, vanliga semi bara. Ja. Adam. Studsar över bunkern tror jag. En av dem. Här ligger du bra. Vilket sjukt läge alltså. Lite vänster höger vind. Det här har vi. Stopp. Stanna. Spin. Ett bra slag. Tack. Men jag ska erkänna. Grid där. Ja, just det. Grid. Ja, vad kul att sätta en sån här. Alltså. Nu är det många svängar. Ja. Det känns lite hårdast. Give me. 4 meters putt nu. Ser man... Oj, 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 oj. Det här blir ju bara... Jag ska nu sikta mitt på hårt. Ta bort breaket. Oj! Tackar, tackar. Ja, jag börjar med 3 raka, nu är du 3 raka. Jag har inte delat två. Ja, fortsätter. Nu är den på 3 då. Just det. Den där lilla på 3. Index 18, det här borde ju vara piece of cake. Var du handikapp? Så mycket. Höger vänster vind 120 meter. Håll upp den lite högre tror jag faktiskt. Där. Dra. Oj. Ja. Där ligger vi nog inte så bra. Ja, bättre än bunkern, annars kan man inte... Tror du? Ja, kanske faktiskt. Svårt att ta sig ur ju. Håll! Nej, så mycket drå i den. Tack. Tack. Tack.
Vad händer? Ja, ja. Jag gillar ju links. Jag har glömt bort det. Dagens slag. Det är väl lika på näst sista också. Ja, då får vi lobba in den. Där. Ja, det ser ut som att du vann det året. Ja. Äntligen kommer under en lobb. Det var ju skönt. Nej, alltså man visste ju att det där var där. Ja, jag känner dubbelkross höger vänster. Vind brukar vara farligt. Det ser bra ut, va? Ja, lite vind, va? Pitcha i fairway, hoppa ut i vanlig rogue. Det är ingen fara där. Tee it low and let it go. Sen fade. Ja, det är bra. Tack. Varsågod. Tack igen. Tack igen. Adam. Adam. Nu ska vi se pinnen långt bak med vind. Den måste ju upp nära, så annars är man ju ganska så rökt, tror jag. Jag kommer ju studsa på någonting nära. Ja. Så jag måste i, menar du? Kom igen. En bra hård wedge. Jag slog en socket. Finns det repris? Man trycker på replay. Aj. Nu ser det mörkt ut. Den tog illa, alltså. Det är lite mycket bloopers på den här matchen, tycker jag. Det är jag. Ja, det är... Du missar bättre än jag gör. Det ser väldigt, väldigt bra ut. Ja, men det finns majs. Bara sänka här. Fast det skydd är inte klart. Jag ska fortfarande putta. Kanske är klart. Vad var det? Jag spelade med Mikael förut. Han sa att om man låg dåligt skulle man bara ta någon hög klubba och slå den hårt. Och den hoppas att den skulle liksom gå igenom. Vad slår du nu då? Sexa. Hur långt vill du slå den här? Du har 33 meter. 155 tror jag. Nej, den kommer inte in. Där har du trace. Jag behöver slå en 4. Nu kan jag chippa den. Nu kan jag chippa den här, va? Ja, nu kan den. Chippa. Ja, nu är det upp till dig. Se vad det som krävs. Det är de här situationerna jag tränat för hela livet. Ja. Måste... Får inte fyrputta. Spelat.
Nu ska det bli spännande att se scorerna, för jag har faktiskt glömt av lite hur många jag har. Kolla på det här, grabbar. Double bogey. Ja. Kolla på den där fyran. Boogie boogie, dubbel dubbel, par, birdie birdie, par. Boll fyra. Jag ligger i fairway bunker, han ligger mitt i gatan. Jag slår ett bakåtslag från bunkern. Du slår, han är mitt i fairway, bara långt höger. Sen chippar han över, chippar tillbaka, chippar över. Sen puttar upp och i. Och jag ligger vid greenkanten och sen chippar över ner i bunker. Bunker ligger kvar i bunker, sen bunker upp och... Ja, det är försäsong. Ja.